Hallå, hallå. Hej. Wow. Du, ska jag säga en sak. När jag var väldigt, väldigt liten så var jag, ska erkänna, en liten tjejtjusare. Väldigt populär bland flickorna. Scen och liknande här. Va? Jo, men det... Du måste vara det alltså. Ja. Ja. Väldigt populär bland tjejer. Svårt att se någonting annat. Ja. Men du ser så otroligt charmig ut. Hur gammal är du? Jag är 16. Och vad heter 17 du? År. Hampus Netander. Tänker du sjunga för någonting? Counting Stars med One Republic. Bra låt. Ja, men kör igång så får vi höra om du kommer vidare tävlingen lite. Ja. Lately I've been losing sleep. Dream about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. See this life like a swinging vine. Swing my heart across the line. In my face is flashing signs. See like the usual find. Old, but I'm not that old, young. Nej, du är inte så old. Vad förvånad jag blev. Jag hade tänkt mig något helt annat. Men det som är bästa med Hampus, det är ju att du är charmig och härlig kille. Men ja, om du ska ta någon bana inom artistsvängen så måste du nog... Du måste börja repa, för jag tror inte du har repa överhuvudtaget om sanningen ska fram. Hampus, du fick ju i alla fall flirta med lite tjejer och ta med dig några telefonnummer hem. Absolut. Vi önskar dig lycka till med det. Tack. Okej, var snäll med tjejerna. Hej då. Hej då.